Välkomna allihopa. Tillbaks till en ny spelvideo på Youtube kanalen. Luke Axelsson. Denna gången ska jag... Lille Luke vs. Fleemace. Hur säger man? Eller hur man säger? Nu blir det en spelvideo från Iota. 8 det del två på det här spelet. Ja! Nu kör vi. Jag ska inte prata så mycket. Om ni har vad jag fått för röst så har jag fått lite mer vuxen röst. Nu kör vi. Oj! Nu kör vi. Nu ska vi se. Ja, nu är det lite men jag klarar det. Jag har spelat in det här alltså i början på året. Ja. Ska vi se. Är det är lätt spel. Det är easy peasy. Jag kommer vinna. Yes. Ja. Jag måste köra åt det Okej. Okay. Nu kör vi guys. Så. Easy peasy. Easy peasy game. Så enkelt. Ser ni? Det är inte svårt alls. Easy peasy, lemon squeezy, som man säger. Så det var level 1, så går vi över till... Nej, det var level 72 och nu är det level 73. De blir svåra, men för mig, inte alls. På många sätt det här är det ett jättelätt spel. Det är lätt spel. Ja. Så. Och jag har inte spelat in så mycket spelvideo på sistone, men det kommer ibland. Inte varje gång, det är inte alltid jag är på spelvideo. Nej. Nu ska vi se nu var det inte så lätt. Hur var det man gjorde nu? Jaha, nu går vi ner så. Lever 73 är den svåraste hittills. Jag har klart alla levlar någon gång. Fast då var det in inte när jag spelade in. Ja. Och Ni får kommentera om ni vill se flera spelvideos. Kommentera i kommentarsfältet. För, för det vill jag veta. Det är inte allt jag vet. Vad ni vill se guys. Kommentera vad ni vill se. För typ av spel. Så kan jag fixa det. Kan... Final Fredags blir det inte. Så. Nu kör vi, gris. Nu ska vi se hur vi löser det här, nu var det inte lika enkelt. ser, det tar lite längre tid. De första levelarna var easy, ja. så är det alltid när man spelar spel. Första levelarna är alltid... Sen finns det svåra spel också. Är till med de första levelarna svåra. Och det här spelet, not hard, inte svårt, ja. Så. Vi kör inte så många levlar, vi kör den här och kanske en till, vi får se. För nu spelar jag med min vänsterhand för jag är högerhänt, om ni inte visste. Vad är ni? Höger eller vänsterhänt? Det fanns någon som trodde jag kände som tyckte att jag var höger, vänsterhänt. Jag är högerhänt. För jag tycker det är svårt att göra saker med vänsterhand. Ja. Jag vill veta om ni är högerhänta eller vänsterhänta. Det vill jag veta. Nu kör jag... Fan, det här var svårt nu. Fast spelet är väldigt enkelt egentligen. Kör vi. Enkelt. Jag ska inte säga att jag är världspost men jag ska säga att jag är en av de bästa. Om jag får säga själv, och det får jag ju. Ja! Så. Nu var det inte så lätt, nu sitter jag fast på spelet. Okej, det här får vara sista Den fanns blir video alldeles tre timmar lång. Annars. Och det finns ju de som inte tycker om när man springer för länge. Och det kan jag hålla med om, det kan bli tröttsamt att spela in för länge. Ja. Det är bara för att jag vill inte vill av med gigabyte för mycket. I telefonen nu, 26-27 GB. Ja. Vi tar de här två levlarna, fick det bli. Ja. För nu ser ni att det blev rätt lång. Förlåt om den blev lite kort. Vi kan säga att spelet stannade med mig. Ja, för att det tog lite tid nu. Ja. Ja men då får jag tacka för att som fick på denna spelvideon som jag gillar och kommentera. Prenumerera, sätt på ringklockan och dela, Så missar ni alla andras Glöm inte bort, ni bäst. Ha det bra, vi hörs nästa. Hej, hej.